Hej allihopa och välkomna ska du vara tillbaka till en helt ny vlogg. Välkommen till vloggen. Tackar, tackar. Som ni ser så har jag faktiskt utvecklat någonting som heter MB. Vet du vad det är? Nej. Mitt bena. Ja. Vi har en väldigt, väldigt spännande dag framför oss. Ni ska få hänga med på lite good times äventyr. Och idag börjar faktiskt äntligen en stor jävla resa vi kommer göra. Mm. Förhoppningsvis. Jävlar, vad kul. Oj, vad roligt. Det ska jag också få hänga med på. Men jag tänkte snabbt. Vill du prova bara att göra den här TikTok-grejen med mig? Om jag skulle gå samtidigt och sen springa iväg med dig när du springer. Är du också ledsen? Jag är också ledsen. Matte ska gå. Vad ska du då? Vill du berätta? Jag ska iväg och fixa med lite jobb. Det är lördag, men vi ska ha demo på en ICA-butik. Så jag ska se till att den rullar och allting. Är det någon ICA-butik som är nära här? Vill du följa med? Vad kul att du ville följa med! Ja, det ska bli kul att se dig in action. Jag har aldrig sett dig så här jobba på plats. Liksom. Du brukar inte dema heller. Nej, men jag ska inte dema idag heller. Aha. Jag ska bara få upp själva demot och sen är vi klara. Ja, men fett! Fett! Vet ni, jag fick reda på en sak häromdagen och jag har varit helt så här, så, what the fuck. Jag fick reda på att delikatobollar är veganska. Hon trodde inte ens på mig. Hon bara, nej, det här stämmer inte. Jag trodde det var någon som gidra. Det är det på riktigt? Ja. Åh, undrar om man ska köpa en idag. Ja, det kan vi göra. Ska vi bära in dryck? Japp. Tror du inte vi kan ta 3 var? Låt mig pusha 4. Tror du jag kan ta allt det här på en samma? Nej, det tror jag inte. Men 2 brukar räcka. För dig? Ja, för mig. Men... yes. Där är de. Vi tar med en sån. Okej. Okay, det är en perfekt kvällsaktivitet. Tydligen så är det billigare att handla på en ICA Maxi än ICA Nära. Det visste inte jag. Ja, för de kan ju köpa större volymer. Ja, ah, det makes sense. Kan de bryta ner priserna. Ah, jag fattar. Så nu vet ni det. Eller så kanske ni visste det. Det är bara jag som är lite efter. Vet du en sak som du har sagt att du vill göra ganska länge? Hi. Den är inte vegansk. Jaha, men vad skulle du kunna göra då? Jag tänkte vi skulle göra en pasta. Att vi ugnsbakar en massa grönsaker. Åh, fet, fet. Fet, fet. Så vitlök och lök och sånt. Det är asnice ju. Det här är någonting jag aldrig visat på YouTube. Ja, nu blockar jag folk här. Där, det gör det. Det var ändå nice, eller? Jättebra. Fast han gör ju typ så här med huvudet. Fotbollspasta. Ja men lägg av, det här ser inte ut som en fot. Oh, jo, det är ju fotbollsskor för fan. Jo, det är ju skor och boll. Alla kids lär ju vilja ha dem. Ska vi köpa? Nej. Så, då har vi ställt upp allting. Tack för hjälpen, mitt hjärta. Det var så kul att du följde med. Och nu har vi fritid. Ja, men skulle du typ kunna gå och träna eller något? Ja, det skulle vi faktiskt kunna göra. Men först käka lunch. Fick hon en chokladkaka om Dennis kokade med han är Dennis. Nej! Det är någon jävel som ringer mig helt opassande. Mitt i b***en. Vad jag hatar sånt där. Ja, jag med. Varje dag det är en skattjakt. Gör en låt, jag blir klar. Så, nu är vi hemma igen och vi värmde på lite. Alltså, kolla. Det här är CJ's lite magic hands. Alltså, om ni kunde känna lukten i hela lägenheten. Den luktar typ så här. Så. Det här blir våran PVO. Kolla, han är sugen där alltså. Jo, min älskling. Men det här är för starkt för dig, förstår du? Skål. Skål. Tydligen i Kina, jag såg en TikTok att när man firar nyår så säger man inte så här happy new year eller så här gott nytt år. Man säger så här, hoppas du blir rik. Alltså pengarmässigt liksom. Det är värsta grejen. Det där ska jag säga till dig på nyår nu också. Vilket så här, varje gång vi ska skåla istället för att säga skål. Så här, vad fan betyder det liksom en någonting man häller upp i? Säg bom. Låt oss säga det där. Hey, fett nice you. God bless you. Ja, hoppas du har hälsan. Skål i Sverige. Va? I sveikata i litauiska, det betyder typ så här, för din hälsa. Det är ändå fint, vad fan Sverige ibland alltså. Vi har ju broccoli i den här och igår kom Caroline fram till mig och bara så här, kolla. På broccolin så var det en larvjävel. Mm. En larv. Broccolin var inplastad och grejer. Men larven var ju i broccolin. I broccolin. Ja, så man ska alltid skära den i små bitar. Var noga och kolla era broccolis när ni köper alltså. Det var riktigt vidrigt faktiskt, det var äckligt. Var det första gången du har sett det? Ja. Är det det? Har du sett det flera gånger? Ja, va? Det är ganska vanligt. Va? Ja. Så du har nog säkert ätit en och annan då. Protein! Heads up, disclaimer. Jävla gott att ha det. Mm. Wow. Bra! Hörrni, jag har faktiskt en väldigt rolig
hemlighet, kan man säga hemlighet? En nyhet som jag kan inte bära på den här längre. Jag vill berätta för er, men jag kan inte berätta hela, men ni får en liten detalj. Vi ska ju göra artistkampen del 2 på Fiveish nu. Jag vet inte om ni har sett del 1, men kolla på den. Det är typ en av våra bästa videos skulle jag säga. Och den här gången så kommer inte vi köra jag och Pontus igen. Vi alla kommer köra med en artist var. Och jag har lyckats lösa en av Sveriges största artister. Det är en person som har varit drömkollab för mig. Jag hade ju säkert inte kunnat göra en låt med den personen om jag skrev så här: tja, vill du göra en låt? Jag har inte provat dock, men jag antar inte liksom. Jag är inte så stor artist. Men nu får jag möjligheten att göra en låt med honom. Det här är en drömkollab för mig. Alltså, vad nice det här kommer bli. Jag lämnar det så. Ni får gärna gissa i kommentarerna vem ni tror att det är. Det är ganska snart, det är om några dagar. Fan, man blir helt pirrig. Eller hur, Charlie? Eller hur? Jag tror inte han fattar vad jag snackar om. Helt ärligt, alltså, han är en hund bara. Vi är utanför ÖKK, Örebro Kraftskapsklubb. Tänkte dra ett snabbt ryggpass. Och idag är det du som är the leader. Du är alfan idag, du coachar. Ja, alfa. Det här kommer bli jobbigt. För det här kommer vara intens. Okej, okay. Jag ser fram emot det. Mamma har ju skaffat en ny kille. Oh, jag är så glad för hennes skull. Jag också. För hon har inte haft kille på jättelänge. Och nu har ju liksom jag flyttat hemifrån länge sedan. Nicole har flyttat hemifrån, så hon vart ju ensam. Och hon la ut, jag har inte ens fått se henne, jag har inte ens träffat honom än. Men here they are. Alltså, jag är så glad. Det ska bli kul att träffa honom. Jag hoppas this is it. Ja, jag också. Och mamma. Ja. Är du redo då? Ja, jag är redo. Jag har faktiskt en challenge till dig. Till mig? Jag tycker att du ska räkna på litauiska. Venas, dos, tris, keturi, penki. Snyggt. Fokus. Och det kommer inte vara vila emellan. Nej. Så vi ska bara vara mata. Vad är nästa steg? Åh oh, nej, vad är det här nu? Vi ska köra marklyft. 10-15 reps. Och så kommer vi göra frontlyft på det. Okej. Okay. Yes. Ja. Jag har däremot årets jävla pump. Körde du såna här pass inför så här, din bikini fitness när du tävlar och sånt? Sista två veckorna då var det mer så här högre. Men annars tränade jag ju tung träning. Ja. Med typ intervaller efter. F***. Har du två set kvar? Tre. Tre? Med fyra set här. Det här är sista va? The fuck? Jag vet inte, jag tror att det är en kvart älskling. Hur mår du? Alltså det är ju bra träning, alltså, du ser, jag är helt död. Ja. Men helvete vad jobbigt det är. Nu kör vi älskling, sista setet. Fuck. Jag skämtar ju bara för YouTube här. Ja. Jag mår jättebra egentligen. En andning kvar. Och det är... Squats! Ja. Nej, sista övningen tänkte jag skulle vara en magövning. Okej. Och sen är vi klara. Ja. Come on! Soka blädd! Ni går jätten på det här, blädd! Kom igen! Kom igen! Det är min begravning, hjärtat. Bra pass, CJ. My baby. Jag gillar tuffa pass för att det handlar inte om att komma upp i flås. Det handlar om hur länge man kan fortsätta när man flåsar. Och det är en övning. Och det var lite tufft för mig idag, men jag försökte ändå. Du gjorde det jättebra. Du också. Du var grym. Boom. Vi ska spela en TikTok nu. Det blir väl bra eller? Ja, det blir jättebra. Jag ser helt djurig ut. Se till att jag är riktigt så wife beater. Plockade precis upp lite fresh food. Yes. Det är fan det här vi plockar upp när vi har dödat gympassen. Så det blir lite god mat nu och så ska vi kolla lite förhandsvisning på 20 versus 1 som vi spelar in här om dagen med Fiveish. Det är så kul att man har varit med bakom kulissen. Ja, exakt. Det är så kul att jag är med i den videon. Då ska vi alldeles strax dra iväg och spela in vår första podcast någonsin. Och jag håller på att bara fixa kameror. Jag behöver ett minneskort. Så. Jag är liksom ingen så här podcastlyssnare. Jag har ingen aning hur en podcast går till eller någonting, men jag älskar att prata. Och jag älskar att prata med Caroline. Och nu ska vi spela in det. Och fuck, vi har så mycket att prata om generellt. Så att ni som kommer följa podcasten, ni kommer tycka att det är väldigt intressant. Väldigt lärorikt kanske. Men intressant. Intressant kommer det vara med 100%. Med 150%. Med 167%. Fuck, 500%. Över 9000. Vad mer behöver jag? Kanske man kan ta med lite ljus. Det hade varit lite trevligt.
Det känns som att jag har 1000 grejer i mitt huvud nu. Kamera, viktigt. Stativ, den står där. Ljus, tändare kan vara bra, jag har tändare på mig. Och den här lilla bollen då. Jag tänkte såhär, för hundar när man åker hemifrån, alltså det är inte så att de har en klocka eller någonting. Alltså tänk er bara typ att någon förälder åker hemifrån och så bara ska du stå vid dörren och vänta. Och jag vet inte om hundar tänker någonting ens. Förlåt Charlie, men vi kommer behöva gå bara en timme. Fan, jag fick värsta såhär ångest bara man tänker på det. Mamma har ringt mig. Jag har ju gett mamma lite uppdrag nu för att jag ska göra en musikvideo väldigt snart till mitt projekt som jag har, Mittkus med dollartecken. Jag har gjort en asnice låt där, så att jag ska göra musikvideo snart och jag har gett henne lite uppdrag. Jag har typ aldrig gett mamma uppdrag, hon har alltid såhär bett mig, men om det är någonting jag kan hjälpa dig med så säg till. Och jag har ju bara alltid skött allting själv. Och jag har förstått liksom, när man kommer till en platå så behöver man typ ett team runt sig. Man behöver verkligen det. Man kan inte göra allt själv. Det går ju, men det är så här, det blir inte så bra som det kanske kan bli. Så att jag tänkte att jag blandar in henne lite så här, kan du hjälpa mig med det här? Och det är skönt. Hon har säkert löst någonting, så jag ska kolla vad det är. Jag behövde inspelningsplats, en lägenhet och statister. Men Lavas. Nej, det var inte någonting om musikvideo. Min morbror, han är ju en gammal artist i Litauen, så han ska släppa 10 låtar nu. Och då undrar han hur han skulle kunna göra det. Han släpper lite så här rock and roll. Så vi kan se när han släpper, jag kan spela upp lite grejer. Min familj är väldigt musikalisk. Jag vet inte om ni har följt mig länge, men ni vet ju kanske att min mamma var ju liksom Håkan Hellström typ i Litauen back in the days på 80-talet. Min pappa också. De var med i typ olika typer av grupper och sen var de soloartister och sen blev mamma och pappa artister ihop, alltså så här grupp typ. Och sen min morbror har varit så här jättestor musiker till så här, han spelar så här, vad heter det? Nedfingar, piano för det heter. Spelat på bröllop och piano så här som till stora band. Min andra morbror har varit artist och sen har han också spelat gitarr och typ så här, massa fan, shit. Och min morfar, han var ju så här dragspel, alltså shit. Det är mycket musik i min familj och sen håller jag på med musik nu också, så det är lite kul. Då är Kitter och Klara. Yes, let's go. Vår location är faktiskt gamla Casa de Paddels liksom ställe. Det här är nedstängt. Det är inte ens aktuellt längre. Nej. Och här ska vi sitta och mysa nu. Här har vi spelat paddel, hjärtat. Jajamän. Vi får se hur det ser ut där inne. Jag tror de har flyttat allt till den nya. Jag vet du vad jag tog med? Delicatobalar. Nej. Nej. Ja, det skulle jag fan kanske tagit med. Jag tog med lite ljus. Men älskade du. Har du allting? Ja. Vi ser hur det ser ut här. Jaha, man kan fortfarande spela här. Vart är det vi ska vara då? Han ska bara köra hårt och ringa om det. Ja. Det var här du stukade foten, hjärtat. Ja, jag vet. Där är det ju. Hej, vad du på. Shit. Jag vet inte om jag vet vad jag har gett min på. Älskling. Det här vi ska vara alltså att spela in podd. Ja. Ah. Vi skulle tagit med oss typ snacks. Nej, du tänkte säga bubbel, men du kör det. Eller hur? Jag tänkte säga bubbel. Det hade faktiskt varit jättemässigt att dricka lite bubbel nu. Mm. Faktiskt. Två ljus. Jag dör, vad gulligt. Nej, fyra. Fyra. Oj, oj, oj. Exakt. Fan vad vi ska babbla. Ja, det ska vi. Men ni som kommer lyssna på den här podden, om den här kommer ut. Jag vet inte hur det funkar med pilotavsnitt. Släpper man det? Ja, men pilotavsnitt brukar man nog släppa. Det är det som är så komiskt att vi har ingen koll på det här. Nej. Vi har ju verkligen ingen koll på poddar. Men det har varit lite efterfrågan på att vi ska ha en podd. Som fan. Jävlar vad folk undrat. Ja. Så här kommer det inte se ut i framtiden. Vi ska köpa hem såna här mikrofoner tycker jag också sen. Ja, jag tror faktiskt vi gör det ändå. För du, det är ju så här en grej med dig också. Att du blir väldigt taggad på att köpa allting på en gång. Så direkt när vi sa okej, men vi kanske ska testa att spela in ett avsnitt. Då ville ju du köpa alltså en hel uppsättning för så här flera tusen kronor på sekunden. Och då sa ju jag nej. Gud vad spännande. Ja, ja. Kassan hjärtat. Jag är lite nervös. Jag också. Det här är att trycka spela in och sen spelar den in. Vi trycker på knappen nu. Ska vi trycka på den tillsammans? Ja. Ska vi göra det? Ja. Okej, okay. Då kör vi då. Okej. Okay. 3, 2, 1. Ena handen på micken, andra handen på hocken. För jag paffa sen passar. Att jag är en gold digger. This fucking fall. Att ni har precis lika skön energi bakom kameran som framför kameran. A different podcast. Får bekräftelse av att berätta att ni går upp 05 och gör alla de grejerna ni gör. Featuring. Ert förhållande är för bra för att vara sant. CJ and Ben. Du tänker på hennes ögonbryn när ni har sex. Yes. Gör du det, hjärtat? Du, det... Kom igen, dra ut på det lite grann. Stay tuned. Klara, vi har spelat in vår första grej. Så hur kändes det för dig då? Nej, men det var ju jätteroligt. Alltså, även om folk inte lyssnar på det här
eller vad folk än tycker, vi fortsätter ändå. Ja. Det var så kul. Alltså det vet hur kul det var. Shit, att vi inte har gjort det här innan typ. Ja, det kändes faktiskt lite som att så här, det här är det vi borde göra typ. Men det var nervöst i början. Ja, jävlar. Jag var nervös. För jag blir sällan nervös. Ja. Inte du heller. Sist jag var nervös, det var typ när jag satt på tåget och skulle träffa dig första gången. Ja, men sen och sen när vi var i Thailand. Jo just det, alltså, just det. Fan vad nervös jag var. Helvete, ja. Så då, jag höll på att skita ner mig. Våran kropp kanske säger så här: okej, shit, man är nervös för att man håller på att göra någonting stort. När vi träffades var vi nervösa. Mm. Bam, det blev värsta relationen. Exakt. När vi i Thailand, vi gjorde tv-program. Mm. Jag vet, det kanske blir värsta tv-programmet. Ja. Och nu, exakt. Podcasten, vem vet. Det kanske blir typ värsta podcasten. Men nu blir det i alla fall CJ's lite hemlagade mat här. Vad är det, vad står på schemat? Jag har ju fått för mig att jag ska testa en ny pasta. Mm-hmm. Jag har inte gjort det här förut. Jag är extremt hungrig, och det här kommer ta ett tag att laga, va? Ja. Och du påminner mig faktiskt i bilen om någonting. Jag är bara besviken på mig själv att jag har glömt det här. Men jag har ju faktiskt köpt delikatobollar. Det här är som att ge liksom någon som typ aldrig ätit delikatoboll för första gången. Jag har inte ätit det här på jättelänge. Nej. Wow. Du har inte ätit delikatobollar sen det blev vegan. Ja. Egentligen. Konstigt att jag inte ens kollat upp om det är vegan. Jag bara antog. Mamma, men jag gjorde ju också det. Ja. Jag var helt säker. Oj, det luktar gott. Helt otroligt. Jag tycker synd om folk faktiskt som är kokosallergiker. Fan alltså, det här är så jävla gott. Jag kanske också tar den efter maten sen. Får se om det finns några kvar. Ja. Wow. Jag är sjukvård. CJ is the goat. Du är en jävla beast. Du har inte smakat den, men det, jag tror det kan bli gott. Halva matupplevelsen är med ögat, och det här ser ju... My woman. Jag hoppas att det blir gott. Men jag tycker det smakar gott. Jävlar, det här ser otroligt gott ut. Ja. Vi brukar alltid betygsätta varandras maträtter när vi lagar med typ så här: hur mycket hade det här kostat om vi åt ut det? På en restaurang. Låt oss hugga i det. Vi är svikata. För du efterfrågade ju någon. Vad i helvete? Var det gott? 1500. Det ligger lite kärlek i den här idag faktiskt. Mm. Jag har ju hållit på med maten i en timme. Mhm. Fuck, jag vill typ inte äta det här. Va? Jag vill att det aldrig tar slut liksom. Det finns matvänner med. Om man känner vidlöken. Man känner liksom, det är liksom som en regnbåge som galopperar ut från munnen. Jag tänkte bara, vad ska han hitta på nu? Is it kata? Åh gud, tack. Eller om man kan ha någon sån här höstallergi. I så fall är det det jag har. Ja, det får inte vara hundarna. Just det, jag har inte ens nämnt det här. En grej som jag la märke till häromdagen. Jag skulle åka till Stockholm, jag kliver på tåget. En station senare så kliver en dam på tåget. Hon har så två pudlar, typ såhär små jätteöta jävlar. Mm. Så börjar komma så här med snor. Det börjar rinna. Och så börjar nysa sönder. Jag bara, shit, vad är det som händer? Sen klev hon av tåget några stationer efter. Och det slutade. Och jag bara, shit, är jag allergisk mot hundar? Sen tydligen har ju folk sagt på Instagram, och du har sagt att så här, man kan inte vara allergisk mot pudel. Fattar ingenting, men det var inte snuva eller någonting under hela dagen. Jag var ju i Stockholm, gjorde Fivers, kommer hem. Och det blir samma här, jag börjar bli snuva här hemma, och vi har ju två hundar här hemma. Ja, jag bara, är jag allergisk mot hundar? Men sen har inte jag varit så här idag, till exempel. Jag fattar inte vad som händer helt ärligt. Men man kan vara såklart allergisk mot pudel också, men det är väldigt ovanligt. Men kan man vara delvis allergisk? Typ så här vissa dagar bara. Jag vet faktiskt inte. Vi får ju lov att kolla upp det. Vi får ju söka till en vårdcentral och... Jag har bara tagit blodprov, alltså det är så äckligt. Jo, men du måste... Nej! Jo. På fingret i så fall, men inte här. Det här är jätteäckligt, vet du? Om du får en belöning efter. Jag skulle kunna säga nej till 1 miljon timmar. Får du? Jag får bara be dem ta finger här. Mm. Vi kan sitta en timme. Jag kan droppa från mitt finger. Ta det här fingret, det här. Låt oss droppa från alla fingrar. Så samlar de ihop sin burk. Boom. Du som är så modig är exakt allting. Jag vet, men blod. Det tillhör mig, mitt blod. Mm. Och det är så vidrigt. Alltså, jag har gjort blodprov. Ja. Jag spydde på självaste läkaren som tog min blodprov. Jag spydde på honom. Jag svimmade. Ja. Jag fattar. Alltså, jag förstår. Jag tycker inte heller om sprutor och sånt där, egentligen. Man sprutor skit i, men... Nej, det gjorde du inte. När vi skulle ta sprutor för Thailand. Det där var riktigt bullshit. Nu sitter det här och ljuger igen. Och grejen är sant, det är sant. Ja. Men vissa läkare har ju no mercy. De är så här, du ska göra det här.
fitta. Man bara, men lägg av. De gjorde ju så på mig, på Thailand-grejen. Nej, de var väl jättesnälla. Du fick ju ligga ner och... Ja, jag fick ligga ner, men det var inte så att de var försiktiga. Nu kommer er favoritdel här på kanalen. Där jag pratar om personlig utveckling. Så om ni vill bli en bättre person, fortsätt kolla. Men någonting som faktiskt vi har börjat göra nu på sistone, det är att ta tag i städningen. Mm. Diskningen. Jag har haft väldigt stökigt under hela mitt liv. Jag har typ inte så städat någonsin. Det har varit väldigt bombnedslag. Du var ju lite också, du brydde inte om det var stökigt eller någonting sånt. Nej. Nu har vi tagit tag i det. Och jävlar, hörni, vad fan man mår bättre. Och det är ju en svår grej att implementera. Det är ju så enkelt. Det är bara, så fort du gör någonting, plocka undan efter dig. Så fort du ställer fram någonting, plocka undan efter dig. Men sen så har vi haft också så här, någon form av motivation. Är att ha en belöning. Så om vi håller det här en vecka. Igår hade vi en massage. Thai-massage. Exakt. Belöning. Så, vi såg fram emot den och vi bara, vi sköter oss, då får vi en thai-massage. Boom, dagen kom, vi tog en thai-massage och vi bara, vi förtjänar det här. Det vill säga, vi gör inte grejer nu som vi inte förtjänar. Om vi ska resa, då måste vi klara shit. Vi måste förtjäna det. Ah. Vi kan inte bara säga, vi har sparat ihop pengar och nu ska vi resa. Nej. Nej, vi ska förtjäna skiten och det gör vi genom att vara duktiga i sin vardag. Det handlar ju lite om respekt. Mot oss själva. Ja. Alltså det är ju för vår egen skull vi gör det här. Det är ju inte för någon annan. Nej, nej. För vi tänkte en tanke som slog. Det var så här. Ja, din kompis skulle komma förbi här. Ja. Bara, vi måste städa. Ja. Jag bara så här, shit, okej. Okay, vi städar hemmet för någon annan. Men inte oss själva. Exakt. Så nu, om någon skulle vilja komma hem till oss. Då sa, okej, varsågod. Det är städat och fint. Exakt. Allt är bäddat. Allt är, det är dunder här. Ja. Det är lite nytt. Vi experimenterar med det. Men det känns jävligt bra. Så där hade ni dagens... insikt kanske, för någon har hjälpt oss. Vi ska gå alldeles strax och lägga oss. Och innan vi lägger oss, ser ni vad vi håller på att göra nu? Vi håller på att förbereda allting inför imorgon. Ja, frukosten, citronvatten, kaffekoppen är framme. Vi ställer fram alla vitaminer också, alltså ur burkarna. Förebygga morgondagen. Ja, men om man är typ som jag, ja. En extremt jävla trött människa på morgonen. Då är det så skönt att bara så här. Du har inga ursäkter att du inte hittar skorna för att gå ut eller så. Vi lägger ju fram kläder och allting. Det är en riktig jävla lifehack faktiskt ni kan få här av oss. Och ja, jag hoppas ni tyckte den här vloggen var galen. Och om ni har kommit så här långt in i videon så vill jag bara säga, ni OGs, tack så fan för att ni kollar hela vägen. Och för att jag ska veta det så kan ni kommentera podd. Podd. Ska de skriva podd bara? Nej, okej, okay, vi tar det. Men good vibes. Kommentera good vibes om ni har kommit så här långt i videon. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då. Så ses vi snart igen.